Hejsan sammans och välkommen till den informationsvideo. Innan informationsvideon vill jag bara säga att jag har skaffat en TeamSpeak-server. Och ja, ifall det kommer vara 24-7, det vet jag inte, men jag hoppas det i alla fall. Och ja, IP:n till den TeamSpeak-servern kommer finnas i beskrivningen. Så det är bara Jonas och syns du där. Hej då!